välkomna till dagens tanke som idag kommer från Betaniakyrkan. Och där vi idag också har gäster. Det är Kerstin och Trygve som är med oss idag. Och hörni barnen, vi ska faktiskt börja med att sjunga en sång som handlar om kroppen. Och det är huvud, axlar, knä och tå. Och nu sitter vi ju ner, men ni kan väl göra rörelser lite som det går när man sitter ner. Och om du där hemma inte har gjort din morgongymnastik så får du också vara med och stå upp. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Jesus vill ta hand om hela mig. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Jesus vill ta hand om hela mig. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Jesus vill ta hand om hela mig. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Bra! Strålande jobbat, barnen. Hörrni, det här med kroppen och så. Jag har funderat på en sak. Har Gud någon kropp? Nej. Nej. Berätta, hur tänker ni? Jag tänker att Gud är en del av luften. Okej. Så det är att det inte är någonting man kan ta på, så att säga. Mm. Som ett spöke. Som ett spöke, okej. I Bibeln står att Gud är ande. Är det det du menar? Ja. Men vilken högtid är det som vi snart ska fira i slutet av december? Julafton. Julen, ja. Vet ni vad julen handlar om? Nej. Att ge saker. Handlar om att ge saker, absolut. Handlar det om något mer? Gud. Ja. Jesus. Jesus, vad händer med Jesus på julen? Han fyller år. Han fyller år och första julen så... föddes han. Så föddes han, precis. Och man kan faktiskt säga att julen handlar om precis det. Hur Gud, som är, som du sa, som luften eller som en ande, och inte har en kropp, faktiskt får en kropp. Så här står det. I Johannes evangeliet. Det är ju ett av de fyra evangelierna som vi har. Och då berättar i början Johannes om Jesus. Fast han kallar Jesus för ordet. Ett ord, det har inte heller någon kropp. Det är ju inte någonting som man kan se eller röra på. Utan det är ju någonting, ett ord. Hej, det bara finns där. Då står det så här. I begynnelsen. Alltså från början, så fanns ordet. Och ordet fanns hos Gud. Och ordet var Gud. Och sen lite längre ner säger han, och ordet blev människa och bodde bland oss. Alltså Jesus som fanns före allting tillsammans med Gud och som var Gud, blev människa. Precis en som oss. Och bodde bland oss. Och jag fick också en kropp. Med huvud, axlar, knä och tå. Så även om Gud i himlen inte har någon kropp. Så kan man säga att Gud har en kropp. På så sätt att när Jesus gick på jorden. Så var det som att Gud blev förkroppsligad. För dem som träffade honom. Och då har kristna alltid tänkt så här. Om Gud till och med blev en människa och fick en kropp. Då kan kroppen inte vara någonting dåligt eller dumt. Då är det bra att ha en kropp. Och därför så ska vi tacka Gud i våran avslutningsbön. Med en bön som handlar om kroppen och som jag tror att ni känner igen.
Den här bönen är skriven av Margareta Melin och börjar: tack min Gud för hela mig. Och då får ni vara med, och jag har skyltar här så att ni kan säga vad som finns på skyltarna, och kanske du där hemma också ser. Tack min Gud för hela mig. Hjärta. Hjärta. Ryggrad. Ryggrad. Huvud. Hår. Mage. Stjärten. Fötter. Tår. Ögon. Öron. Mun. Och tänder. Näsa. Armar. Hud. Och händer. Tack min Gud för hela mig. Alltid vill jag tacka dig. Amen. Amen. Då önskar vi de som tittar på det här en trevlig dag. Tack för att ni har varit med oss. Hej då. Hej då, Mika.